action. Nu ska vi köra Da Vinci pinball. Jag gillar det för det är ett riktigt grymt flipper. Och det rör sig bra. Allting verkar bra på det här. Bara det att jag ska hitta ett format som går bra att spara i också. Ja, men det pratar vi inte om. Utan jag ska bara pröva det här nu. Gillar ni det? Jag tycker det är bra färger och det är bra grafik. Allting verkar bra på det. Kör ett litet tag så får vi se. Nu är jag ute här vid på utsidan här och så det är hur här är Partaj här ute. Verkligen alltså. Jävla. Den är inte så lätt att styra måste jag säga. Ja, märker det. Upp för annars blir jag bara av med jävla. Ja. Kör jag går lite högre. Så sagt, fick du med något där eller? Ja, det flyger som fan. Det var väl bäst va? Flyg! Fågel flyg! Ja, jag tog jag vägen. Alla andra är cykelställe. Jag tryck på min flickvän där uppe. Men ska helikopetergubben supa när han ska filma? Nej, men inte du, men piloten. Han kan ju inte dricka. Det är ganska bra, va? Hur högt har jag stigit på mest idag egentligen? Men inte va? Nej, ja, det var ju där. Hänger med eller? Jajamensan. Man ska nog hålla under det egentligen. Ja, får ta det lugnt nu här då. Ja då. Ni kör en snur på det så får jag... Försöka och ta lite lugn den går. Nu ska det nog gå bättre. Man har släppt den bättre. Vad håller du luften? Vad håller du? Ja, det är bra. Där var du jävligt. Ja.